Ouch! Oh, him! Da! Kom igjen, Torch. Vi har et jobb å gjøre. Hei, Team Toolbox. Vi har et problem vid Giant Bean. Wheelie Fent har blivit tokig. Den började gräva ett hål som den brukar, men den här gången fortsatte den och nu kan den inte sluta gräva. Team Toolbox, ni måste stoppa Wheelie Fan från att göra hela Giant Bean-området till en stor hålig ost. Redo för äventyr, George? Hjälp mig på väg! Vi skyndar oss! Ja, vi kör! Tänk Toolboxen på ingång! Känner du någon lukt? Mm? Det var nära. En för alla! Alla för en! Ja? Wow! Wow, vilken jävling i maskin! Let's go!
tempo. Gör ditt bästa, kompis. Ja. Det här borde funka. Försiktig. Jag kan inte sluta ögon. Bra jobbat. Tänker du på samma sak som jag, Torch? Vi har ett jobb att göra. Redo för äventyr, Torch? Hjälp är på väg! Vi skyndar oss! Ja, vi kör! Var redo att landa, Torch? Torch!
Lustig kurre. Wow, jag måste vara försiktig. No. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Okej. Uppdrag avklarat!